Jag låter kameran gå, det händer ju allt möjligt. Får du stå där länge eller? Vi vill ju åka också, kan du flytta på det? Jag tänkte åka ner, men nu får vi inte göra. Och jag ska ner här, men jag måste... Ja, men du har lite bättre. Nu så, kom igen! Nu! Där ja! Däckorna liksom. Det är knäppt.